Vi är välkomna. Idag ska vi göra en fidget spinner. Det kommer bestå av den här tutorialen kommer bestå av två delar. Först gör vi ett kullager. Och sen gör vi resterande design så det blir en fidget spinner. Börja med vi ska göra en Fusion 360. Börja med att skapa en ny design och döpa den till fidget spinner. Save. Sen öppnar vi en ny skiss. Använder C-knappen på snabbkommando för cirkel. Och vi gör den. Vi kommer inte gå in på någon standard utan vi går lite på morfo. Det är principen. Vi börjar med en cirkel. Extrudera ut den 10 mm. Sedan från sidan. Skapa en ny skiss. Projicera ner kanten. Och rita en ny linje på ena sidan. Och sen ritar vi en cirkel från mittpunkten. Vi kan sätta den 5 mm. Stoppa skissen. Sen tar vi och skapar en revolve cut. Det är spåret för kulorna. Så har vi ett spår till kulorna. Och kulorna är ju sfärer. Skapar dem på det planet där. Vi kan rita dit en linje som är mittpunkten på denna. Markera X-knappen så blir det en skisslinje. Sen sätter vi ett mått på den från mittpunkten där. Det ska vara 5. Nu så ritar vi till en sfär. Och då har vi hörnpunkten och mittlinjen vi ritar dit. Så vi får den exakt där. Den ska vara 5. New body. Så sitter kulan exakt rätt. Sen markerar vi kulan. Skapar ett pattern. Ett cirkulärt pattern. Det är bodies. Markerar cirkelkanten. Då tar vi tolv stycken kulor. Så, då har vi kulorna till kullagret. Markerar vi toppytan på den ena soliden. Skapar en ny skiss. C-knappen. Då har vi en cirkel. Och extrudera. Så vi får ett hål igenom. Tar vi topp så vi har plant. Tar vi C-knappen igen.
Ritar dit en cirkel. Två stycken cirklar. Så blir bra. Jag tar E-knappen, extrude. Millimeter. Och där har vi vårt, ja, kullager. Vi kan ju snygga till lite med att markera. Markera så har vi kontrollknappen. Vi tar chamfer. Vi tar 0,5 millimeter på båda sidor. Inner cirkeln och ytter cirkeln, håll in kontrollknappen och sen modify chamfer 0,5 mm. Så där är första delen av vårt tutorial klar. Då har vi gjort ett rullager, ett kullager som ska göra vår fidget spinner. Ja. Och nu ska vi göra resterande design då. Zoomar ut lite. Ta C-knappen. Markera planet. Och rita en cirkel. Som är så att den passar till den där yttercirkeln. Och sen tar vi och ritar en linje. Vi ändrar. Vi går tillbaka i den här och sätter ett fast mått på den här. Och för det blir lite dumt att ha ett väldigt dumt mått. Vi sätter 48 mm. Så. Det kan vara stop sketch. Vi går tillbaka och ändrar den där. Det borde i och för sig följt med där. Nej, det har den inte gjort. Ska vara 48 mm på den där. Sen vi ritar det raka strecket. Tar vi X-knappen och gör en konstruktionslinje. Sen ritar vi en cirkel. Den ska vi ha 48. Och vi gör den något längre. Sätter ett mått. Det är D-knappen. Och sätter 65 kan vi ta. Nej, vi tar 75. Och det blir ju hålet för kullagret. Så vi får göra en cirkel till. Något större. Vi kan göra den 60. Och sen ska vi ha kanterna. Vi ritar den här 60 också. Sen ska vi ha. Gå in på den där, så vill vi ha den så att den går tangent. Vi ritar dit linjen där och sätter den där och sen markerar vi linjen.
och går in och väljer tangent på sketchpaletten. Markerar den där, har vi en tangent där. Så tar vi en ny linje. Använder att vi får snappen. Ska den vara samma på båda sidorna. Det kan vara lite lurigt det där. Så vi gör så här. Vi tar ett kommando som heter mirror. Objekt. Den ska vi spegla. Mirror line. Mittlinjen. Och där har vi. Vi får använda den där tangenten på den också. Nu har vi samma linje på båda sidor. Så gör vi en fillet, F-knappen. Nej, inte F-knappen. Vi ska ha fillet i sketch. Vi ska välja när. Fillet. Okej. Vi får trimma först. Så vi trimmar. Nu tar vi fillet. Tar vi fillet på båda sidor. Och det har vi gjort. Klart. Den ena. Nu tänkte jag göra att vi. Blev det inte en fillet då? Nej, vi får göra det igen. Fillet. Så. Så har vi fillet på båda sidor. Circular pattern. Får vi markera objekten här. Ska vi snurra den. Och jag tänkte att vi tog tre stycken. Vi ska även ha den där med. Så. Och nu börjar det likna en fidget spinner här. Vi får fixa till lite här med att trimma. T-knappen. T-knappen. Så klipper vi lite här. Nu stoppar vi sketchskissen. Markerar konturerna. Den ska vi också ta. Och så ska vi extrudera den här 10 mm. Så då har vi vårt kullager i mitten. Och vi har vår design som en fidget spinner. Nu ska vi bara ta kullagret. Markera. Det som är kullagret. Ja, den gick ihop där. Ja. Vi får ändra den här. Gå tillbaka till Edit Future.
Och vi ska inte ha join, vi ska ha en new body på den. Så. Markera 14 till 1. Då har vi kullagret. Och copy. Och sen Ctrl V. Då har vi en kopia på kullagret. Då har vi upp den. Den ska exakt vara 75 mm. Ja, minus. Okej. Sen gör vi likadant igen. Minus 2 mm. Eller, nej. Vi går på morfo då. Men det ser snyggt ut. Ta okej. Sen tar vi en gång till. Ta ut den. Med pilarna. Så. Då har vi kulagorna. Vi har designen. Så har vi vår fidget spinner. Vi kan göra lite snyggare med fillet. Create. Nej, modify. Rule fillet. Markera ena ytan. Ta 1 mm. Väljer, sen tar vi denna sidan och tar en rule fillet på den också. 1 mm. Sen väljer vi material, appearances och ta paint, vi kan ta metal flake. Vilken färg ska vi göra? Vi kan göra den vi gör den röd. Ladda ner. Då har vi den röd designen på vår fidget spinner. Och sen tar vi och väljer metall. Stainless steel. Och väljer det på våra som vi ska ha till våra kulagor. Du bara tar och markerar, sen drar du över. Så då har vi vår fidget spinner. Vi ska, för skojs skull, kan vi gå till render. Gå till setupen. Trycker på lampan.
tar vi environment. Ändra till photo booth. Väljer följande. Så där är vår fidget spinner som vi gjort i Autodesk Fusion 360. Vi har även gjort kullagret till fidget spinner. Vi har bevisat att det är ganska lätt att göra en fidget spinner. Det krävs inte särskilt mycket. Och man kan ju variera det oändliga. Men jag tycker det är en bra grej att lära sig CAD på. Att göra en fidget spinner. Det är någonting man kan hålla i handen. Någonting man kan konkretisera ganska så lätt. Ja, det var allt för den här tutorialen. Hoppas ni har gillat den. Tack så mycket. Ha en fortsatt trevlig kväll, morgon eller dag när ni nu tittar på den här. Tack så mycket. Hej.